vara på. Och på årets festival presenterades Sveriges största och dyraste filmprojekt hittills, Arn-filmerna, där de första 10 minuterna hade världspremiär. I have bad news to report. Saladin is here. Too many Swedish films are filled with angst and complicated relationships, and this was back to action, good storytelling, good acting, using some of the best of Scandinavian actors. Det så spännande ut. Såg ut som en bra produktion. Ja, väldigt lovande. It's very, very epic looking, and it looks more like a sort of Hollywood film than a European film. 210 miljoner kronor är budgeten för filmerna, och det är ju jättemycket pengar i Sverige, men kanske inte så mycket att skryta med i till exempel Hollywood. Men där går skyhöga summor till skådespelargager, medan de mesta pengarna i Arn-projektet används till inspelningen. Vi har ju liksom 100 personer bakom kameran, och ibland har vi 500 personer framför kameran, tillika hästar och djur och gud vet allt vad det är. Så att det är en utmaning rent budgetmässigt också. Men vi kämpar ju på för att få det effektivt och ändå behålla en hög kvalitet på filmen. Verkligen. Hur vågar ni inför Guds hus? Det är ju nöjet att jobba med svensk team till exempel, som är i stora behållningar. Men varför är det roligare då? Kan du förklara det? Jag är svensk. Jag kan prata mitt eget språk. Mina människor. Jag vet att du kommer tillbaka. Joakim Nettequist och Sofia Helin, som spelar kärleksparet Arn och Cecilia, var nöjda efter visningen. Det är kul att höra hur publiken reagerar på den här historien. Det är lite som att vara på teater på det sättet. Så vi ser om det är några som... Eller... Liksom. Och? Ja, nej, men det var lite reaktioner där. Jag trodde det skulle vara reaktioner, så det är bra. Nej, men det känns som väldigt många tycker om det de såg. Men sen så kan jag ju tänka att det vi visade nu, eftersom vi har nästan halva filmen kvar att göra, kommer ju inte alls vara det som det blir sen. Vi måste tro, Harald.